Nu börjar året närma sig sitt slut. Jag måste titta hur det går för järnrörsvandalerna. Verkar lite som arbetet har stannat upp här. Man har tacklat av. Jag ser en sak här. Vad är det här då? Ett gammalt takräck, en lasthållare. Det finns en lasthållarvandal som är med nu också. De är inte bara två, de är tre. En lasthållarvandal har lagt sig i det hela. Nu är nog huset borta snart, vet du. Här får jag nog inte se nästa gång det här huset. Då ligger det nog i en hög tegelstenar här. Året som gick, ja, det gick det med. En film från Kat Carlsson varje onsdag. Men nu har vi kommit fram till årets sista film. Målgång, sista filmen. Många minnesvärda stunder. Så jag har gjort en 10 i topplista. Över de upplevelser som etsat sig fast starkast. Och på 10:e plats har vi Utklädd till sommarstuga. Alltid lika spännande att vandra nära havet och upptäcka en sommarstuga. Övergiven. Men bakom fasaden döljer sig en bunker från kalla krigets dag när man satt och spanade efter ryssar. På 9:e plats har vi Sågverk. Jag vill minnas att det var på långfredagen som jag hittade det här gamla övergivna sågverket. Enormt stor, en spännande vandring in i en industriepåk. Numera fylld med grovsopor och graffiti. Helt i min smak. På 8:e plats. Min fabrik. Ja, ännu en gammal övergiven fabrik. Taket har börjat rasa in. Var många år sedan man släckte ner och gick hem. Men ännu finns mycket kvar som får mig att känna att det förflutna kanske inte alltid är så långt bakom oss. På 7:e plats, flygplansvraken i mossen. En kall decemberdag, en vandring ut i den stora mossen. Och långt där ute finns något som blivit kvar. Gamla flygplan, synnerligen exklusiva grovsopor. På 6:e plats, Sörmlandsresan. Besökte ju flera platser på den här Sörmlandsresan. Men det starkaste minnet blev gamla stenbrottet utanför Näverkvarn. Alltid lite extra spännande när det finns en gammal byggnad kvar. En gammal byggnad med flower power graffiti från en annan tid. Tiden före fuck the police-epoken, va? På 5:e plats blåsa liv i sitt eget liv. I den här filmen finns en bild som verkligen har stannat kvar inom mig. Inte en urblekt bild av kungafamiljen på ett utedass, utan vandringen längs den lilla vägen ner mot ödehuset. En gammal kakelugn som trotsar universums alla tyngdlagar hänger kvar och ger mig den här fantastiska bilden. Helt underbart. På 4:e plats, sommar 31 juli 2019. Efter att ha letat en lång stund hittar jag ingången till gruvan. Smyger in i gruvgången. Sommardagen försvinner bakom mig. Jag vandrar in i en sagovärld. Dagsljuset letar sig ner i det gamla gruvschaktet och förvandlar stunden till en drömlik resa. På 3:e plats, sommar 31 juli 2019. Ja, från samma film. En gammal fabrik, det är söndag, 27-28 grader varmt, smyger in i det gamla pannhuset. Lite extra spännande, jag har ju själv en gång i tiden jobbat i ett pannhus. Så de här gamla industrimiljöerna känns bekanta, men ändå kusliga och avlägsna. Här är jag bara en främling som korsar mina egna spår. På 2:a plats, en gammal affär. Kommer genom skogen och lyssnar bort mot den gamla övergivna lanthandeln. Det är tyst, ingen som bor kvar. För några år sedan bodde ett 30-tal tiggare i det här huset. Ett klädsträck, men också ett hus fyllt av pojksträck. Eller kallar det ungdomligt oförstånd om ni vill.
eller kalla den tid vi lever i för den sönderslagna tiden. Och på första plats har vi uppfostringsanstalten. Långt ute i ingenstans, en spökstad, kusliga fasader, en gammal övergiven anstalt. I början av 1900-talet kom man på att man skulle försöka prata förstånd med de yngliga som hade utvecklat egna idéer om vad som gick för sig. Det var min lista. Om jag hade tagit mig tid och tittat igenom årets alla filmer hade nog listan sett annorlunda ut. Men sitta och titta på sig själv i 10 timmar klarar inte ens en inbiten linslus som Kat Carlson har. 10 timmar film, inte dåligt. Är jag nöjd? Ja, det vet jag inte. Ja. Hände en annan kul sak under 2019. Alfred från Valdemarsvik hörde av sig. Han ville använda texter från mina filmer och göra egen musik till texterna. Och nu har det blivit några låtar och de finns på Spotify. Och till varje låt har också blivit en musikvideo. Och jag sitter och tittar på Jag vet Kattarell. Riktigt kul. Sitter och småskrattar lite här åt mig själv. Och vanligtvis ganska lätt för att hålla mig för skratt. Men här infinner sig en sorts välbehövlig distans. Det finns en länk till den här musikvideon i beskrivningarna till den här filmen. Nu under hösten sprängde Kat Carlson kanalen 1000 följare vallen. Jag tänkte jag tar med mig kameran, går ut och reflekterar över det. Men rätt snart hittar jag en massa superintressanta grovsopor. Så jag tappar fokus. Jag glömmer det snart bort varför jag gick ut. Långgolf! Jag håller inte på med långgolf. Även om jag tror att jag skulle blivit rätt så bra i långgolf. 12 under par rätt så snabbt. Håll inte på med det va? Men nu har jag blivit uppmärksammad på att jag har fått 1000 prenumeranter. Jag står här ute i skogen och jag ska gå runt och fundera över hur känns det? Hur känns det? Jag vet, jag har inte känt efter. Jag har knappt tänkt på det. Står här min gamla spisel som jag hittat. Först jag hittar när jag går in här vid golfbanan. Så när jag grejer har ju varit lite mitt signum. Det har varit mitt signum. Mina filmer där. Och folk tycks gilla sån här gammal bråte. Populärt. Vi var här 12 oktober 2019, inte så länge sedan. Jag står i den här gamla ladan och spannar ut. Kat Carlson, 1000 prenumeranter. Ligger ett hus där borta. Bara murstocken kvar. Jag har blivit lite uppmärksammat där att jag har fått 1000 prenumeranter. Tänker inte så mycket på det själv. Har ju inte jobbat så hårt med att bygga upp kanaler. Jag gör ju nästan alla fel som det går att göra. Då går det ju kanske inte så bra. Kommentarerna är väldigt dålig på att svara på. Jag gör det mesta helt fel, men det är ändå många som har valt att följa min kanal. Alltså upp i 1000. Och det är kul, så jag vill verkligen tacka alla som har tagit sig tid att följa med på mina upptäcktsfärder. För det är ju det här med upptäcktsfärderna som är det som är tjusningen med det här. Hålla på med kanalen. I ser ut, man vet inte vad man kommer att upptäcka den här dagen. Ut på äventyr. Igång med kameran, filma och sen sätta sig hemma vid redigeringen. Klippa ihop något. Det är det som är fascinerande med det här. Så verkligen alla ni som har en YouTube-kanal. Tycker verkligen att ni ska lägga ut lite klipp. Börja filma. Gå ut på upptäcktsfärd. Det är riktigt kul. Men här ligger en grej som gör livet värt att leva. Ser bara ut som en låda. Men det är något helt annat. Gammal radio eller radiogrammofon. Vilken grej som ligger här. Som ett galler i botten. Antingen var det subwoofer eller också var det kylningen. De här rören blir ju väldigt varma i en sån här gammal radio. Karta är alltid med mig så att jag hittar hem igen. Nu ska vi gå och titta efter ett annat ställe. Borgshultet heter det. Det hus som har legat där borta. Ser inte ut att finnas så mycket kvar, men jag börjar tycka det är mer och mer spännande att gå leta just där och vara ute och leta och se om man hittar något. Behöver inte vara så storslaget allting. Det är något som är lite märkligt där borta som vi ska gå titta på med en gång, tror jag. Ser lite svårtillgängligt ut, men jag ska forcera
taggbuskarna. De försökte mura igen en gång i tiden. Oj, här är så mycket. Så här kommer... Någon gång för länge sedan var det någon som fick för sig att mura igen det här. Bodde det en lönnmördare här kanske? Nej, jag tror inte det. Det var någon som var och köpte ett kylskåp, ett Electrolux någon gång på 1930-talet. Hade han ingen användning för den här matkällan? Mura han igen. Men nu är det ju lite öppet så man kan titta in lite. Det är helt tomt här inne. Ekar kusligt när jag ropar in i mörkret. Jag är väldigt nöjd alltså med 1000 prenumeranter. Är det dags att bryta upp? När man står på topp. Det här är väl toppen för mig. Börja med barngolf. Långgolf alltså. 12 under par är väl fast inget. Det är inget för mig. Bara sopa till bollen. Hamnar i hålet. Svårt är det. Svårt är det. Och hur har min YouTube-kanal förändrats genom åren då? Jag började med att köpa en green screen och gjorde lite sån här små teatergrejer liksom framför greenscreenen. Börja med det. Var väl det i början. Hör mig väl borta från kameran, men jag blev rätt fort en linslös. Där med ödehus och övergivna miljöer. Det är ju inte så väldigt gammalt, det kanske är ett par tre år. Innan var det ju mycket att vara ute i skogen. Vi ska inte underskatta, naturen ska vi inte göra. Även om det är häftigt med såna här grejer som finns kvar. Som vittnar om att det funnits några här. Kämpade här en gång i tiden. Förmodligen inte med att få 1000 prenumeranter. Det var nog lite lyxigt. Förmodligen till att spara ihop till kylskåpet Electrolux så de kunde mura igen den här väggen. Här gick det ju inte att hitta så mycket föremål från den tiden när de bodde här. Men det finns en sak kvar här nere som jag hittade som jag måste ta upp. Så här gammal plastpåse, jag vet inte vad det står på den. Jag lyckas läsa vad det står på den här gamla smutsiga påsen. ICA-spiralen står det i Norrköping, ligger det. Ja, vet ni, det ska bli skatt på såna här påsar. En sån här påse kommer att kosta 6-7 spänn alltså. Ska man ha en påse som det står Zlatan på, den kommer att kosta 7-800 om man ska ha en matpåse. Kommer säkert också finnas att köpa i affärerna. Det står IFK, kostar några kronor också extra. Ja, så är det. Det blir dyrare allting. Vilken kaffepanna alltså. Hade de på V-spisen en sån här kaffepanna. Vet du? Det är någon Electrolux kaffebryggare. Gjorde kaffe i kaffepanna, gick och drickade. Skitbrygga. Och de här i kaffe, espresso, automaterna kostade 300 en kopp kaffe, vet du. Köpa någon jävla pulver, specialbehandlad pulver, vet du. Men som på påsar, vet du. Tomater, vad är det här som är intressant ut? Rök makrill i olja. Det här var inte från igår. Rökt makrill i olja. Hur gammal kan den här vara? Är den från 60-talet alltså? Aldrig sett någon sån här med en fyr på. Nu börjar jag hamna lite utanför det här med 1000 prenumeranter alltså. Men det är kanske just för jag letar rätt på sådana gamla makrillburkar som jag fått 1000 prenumeranter. Är det det? Eller är det jag? Är det jag? Alltså, det är jag själv alltså. Kat Karlsson. Jag är så bra alltså. Lite världsklass här i alla fall. Väldigt lite då. De här åren med den här Kat Karlsson-kanalen varit en spännande period i mitt liv. Snart är det nästa år. Kanske är det alltid snart nästa år. Så ta vara på tiden. För vet ni, den återvänder aldrig. Men det gör jag kanske. Med nya äventyr. Någon gång nästa år. Vem vet? Jag vet inte. Så ett riktigt gott nytt år till er alla.